Hejsan! Idag är det Mission Inspiration för mars månad. Och det går i ett vårligt tema, i alla fall när det gäller färgerna. Så det är ju mycket upp till en själv. Man skulle ha lite die-cut. Två eller tre. Så då tänkte jag lite löv i grönt. För den gröna färgen. Färgvalet var nämligen Spring Green. Och det är väl ljust, ljuvt grönt. Jag har lite från Dilution och sen så har jag lite från Peel Paint från Tim Holtz Distress Paint. Så jag kan få någon kombination av dem. Och det passar väl det rätt bra som löv. Min plan. Sen var det Rose. Och det har jag där. Jag har lite fina bärs färger också. Men jag tänkte jag skulle använda distresserna idag. Och sen var det Sunflower. Mustard Seed. Fick jag tag Sunflower tänkte jag gult. Då får den duga. Och sen skulle man blanda färgen med Gesso. Och denna gesson är lite mer flytande än den vita heavy från Fina Bär. Så den tänkte jag använda idag. Man skulle stämpla med vit färg eller vit ink. Och jag har Stasson Cotton White. Vi ser om jag väljer den. Och möjligtvis ihop med den stämpeln. Lite light paste. Stenciler och en spatel. Jag har en kökssvamp som jag kanske klipper i tur och använder om jag vill ha färg genom stencilen istället. Sen var det ett steg man skulle ha, ska vi se här, där står Use fragments of food packaging or labels. Och det är ju inte det enklaste. Men denna gången hade jag tur. Jag skulle nämligen fylla på mina kamomillte, kamomillblommor. Och gjorde så och tänkte kasta paketet. Titta. Rätt färgkombination också. Kunde inte bli bättre. Så den tänker jag klipper här och så gör jag kanske den som en tagg. Men det ska bli min focal point i alla fall. Jag spelar in i så här lite snabb inspelning så får vi se om det blir någonting. Och då börjar jag.
Thank you.